Hej och välkomna till kanalen. Idag är det 1 april, Nordens år 2022. Klockan är 10.30. Det är rätt molnigt, men det är lite blå fläckar och det är ju lite blandat såna och några stack moln och sådär. Idag är det 3 år sedan jag gick i pension, prick på dagen. Och ja, jag är ganska nöjd med tillvaron som pensionär. Lite högre pension hade ju inte sett att i vägen, men jag kan äta varje dag. Tyvärr känns det som man blir fast i det här jävla råtthålet, för jag hittar fan ingenting inom mina ekonomiska ramar som jag skulle kunna tänka mig att bo i. Både när det gäller lägenhet, när det gäller planlösning och var den befinner sig någonstans. Eller var den ligger. Så det känns ju lite segt. Hade jag följt den ursprungliga planen, då hade jag jobbat till och med igår. Den 31 mars 2022 var väl tänkt från början. Men så... ja, tack vare att morsan dog när hon gjorde så att det varit lite pengar över där, så kunde jag gå lite tidigare. Annars hade det här varit min första dag som pensionär. Men nu är det inte så. Nu är det min... nej, jag orkar inte, men... 3 år och ändå varit pensionär. Jag tänkte jag skulle räkna efter många dagar det var, men fan, huvudräkning och jag är ingen kompis. Vad har hänt då? Ja... lite grann, jag var väl fika i måndag som vanligt på Lugnet. Jag var där igår också faktiskt och fika. Tisdags var jag handla, onsdags var jag inne i stan en sväng och hade kameran med mig, så det kommer några klipp från onsdagen här. Ja, onsdag idag, 30 mars. Jag beslöt mig för att ta mig till Karlberg slott. Jävligt länge sedan jag var här sist, men vi får nog prata 90-tal kanske eventuellt. Första gången jag var här var det nog 80-tal. Blåser kallt som fan, men solen är ju rätt varm och skön. Men jag ska väl gå runt och kika lite, se om man kan hitta en bra B-klipp. Det blev ett kort varv här. Det är rätt kallt och blåsigt. Men det är ganska fint när parken är nog trevlig på sommaren. Så att det får bli nästa besök får bli när det är soligt och varmt. Nu tänker jag gå till Mellqvist heter det väl, och ta mig en fika tror jag. För någon sol och bar såg inte ut som den var öppen ens. Men får se om jag filmar något mer idag. Eller hur jag gör. Men om inte annat syns vi senare idag, eller på fredag, eller någon annan dag. Ja, Humlegården, det vart en promenad längs Odengatan fram till Birgersgatan. Och den en snutt och sen Karlavägen fram hit. Alla fyllor går bakom och filar.
Jag tycker det ser inte ut som det börjar bli något grönt här direkt. Såg att det var en jävla massa blåsippor längs slänterna borta med den här kyrkan som jag aldrig kommer ihåg vad den heter. Annars så är det rätt kalt. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra, men jag tror jag går upp till Östermalmshallen och ser om man kan kanske få något i magen. Det lutar åt smörrebröd. Det beror på hur mycket folk det är, men lunchtiden är väl i princip över, så att det får nog bli en sväng dit upp, så får vi se vad det blir. Det var, som ni ser, ganska soligt, men det var kallt så in i helvete där vinden låg på. Hur går det för våren då? Ja, det går väl så vart väl rätt bra bakslag. Måndags var väl hyfsat, men i tisdags fick vi väl två riktiga snöbyar här, så det vart helt vitt på backen. Jag tror till och med tre. Om jag kommer ihåg rätt, det var väl ingenting man tyckte var så där jävla kul, och det har varit rätt kallt här i tisdag, onsdag, torsdag. Igår var det väl hyfsat mitt på dagen, men i onsdags var det riktigt jävla kallt även mitt på dagen. Så att det vart väl ett litet bakslag. Annars har det väl hänt nu, märkte jag igår när jag var ute och gick och sen var förbi Lugnet och fika. Så hörde man ändå en hel del fåglar, talgoxe, blåmes, bofink, nötväcka. Mer har hört sjunga. Jag har inte hört några hackspettar, tror jag. Det är jag lite förvånad över, för det brukar hitta hackspettar där jämt. Och sen har jag noterat då att en gärdsmyg antagligen har fattat tycket för Lugnet där, för den får runt och på alla möjliga jävla trän och satt och sjöng rätt mycket igår, så att det är ju ett vårtecken. Och jag såg Östersjösilltrut igår, jag är nästan säker på idag, jag har sett en eller två som har flyger förbi här, och det får väl också anses som ett vårtecken, för de övervintrar ju i Afrika och Indien då, vår Östersjösill, eller våran Östersjötrut. Man har ju bytt namn på den från silltrut till Östersjösilltrut och nu till Östersjötrut. Och den har ju två artfränder då, eller vad jag på att säga, två fåglar till som är silltrutar då, det är ju Atlantsilltrut och Nordsjösilltrut, så det är tre. Nu är det ju tre skilda arter. Så förut var det väl silltrut med två underarter för mig. Men den vi har här, det är ju Larus fuscus fuscus, tror jag den heter på latin. Så det är väl så mycket som har hänt med våren. Det är väl 81 dagar kvar till sommarsolståndet också, så att det är en stund dit. Men jag ska faktiskt ta, jag tror jag ska pipa över till Ekerö och käka lunch. Antingen på Kolmilan eller om jag ska ta Tegnérs. Ta någon god macka eller något. Där får jag se hur jag gör. Kika lite efter sädesärl också. Det är ju en datumflyttare. Och jag har många artade fåglar. Eller var ute och hoppsade fåglar. Mer kontinuerligt förut. Så flera år på rad hittar jag sädesärl. Just 1 april nere vid färjeläget. Eller vid Slagstadbadet. Om det var öppet vatten. Så man får väl kika lite extra. När jag går till färjan.
Men jag tror det blir Ekerö i varje fall. Jag har inte riktigt bestämt mig. Men vi syns ute någonstans. Ja, nere vid Slagstabadet. Det är lite snö i luften, eller snöhagel som det heter. Jag har lärt mig. Jävla vita molnen blir. Det är jävligt dåligt om fågel. Men det är en del ny is ute på Röstensfjärden. Kan inte se till att det är några sädesärlor som hoppar runt här. Kanske inte har tagit sig hit nu när bakslaget i vädret dök upp. Inte särskilt mycket sjöfågel heller, några gräsänder på bryggan här. Inte särskilt trevligt väder heller om jag ska vara riktigt ärlig. Blåser lite småkyligt. Ska vi gå ut ett varv här och se lite hur det ser ut. Det var nog fan trevligare väder igår måste jag säga. Jag är väl inte så glad åt min närvaro, märker jag. Annars var hon sur för att hon inte fick någon mat. Vet aldrig. Ja, nu är vi färgeläget. Och ja, bävrar här med och gnager. Kan man ju undra om de har någon hydda i närheten. Ja, händerna parar sig. Fyra hanar och en hona, så var ju inte snällt. Men det är väl så kanske deras liv. Jag tar nog och hoppar på nästa färja som borde komma snart. För en gick precis och åker över och tittar. Om det möjligen är någon gett bort på Kolmilan. Eller annars kan man ju ta Jungfrusund eller då möjligen Tegnérs. Checka macka där. Fan vad det var näst sist jag var där, eller gången innan, jag vet inte om jag var så imponerad av den. Däremot så har de väl bra utbud på godsaker. Men fan, det var inget skönt väder alls. Hade nog varit trevligt att ha varit hemma på sofflock istället, tror jag. Men, kan ju inte ligga på soffan jämt. Det blir sofflock i hela jävla kvällen och glo på tv. Istället för att göra något vettigt. Men jag stoppar ner den här igen. Så tar vi färjan som kommer. Ja, fick bli mack
kakao. Kaffe på Tegnérs. För det var fan kör ut på gatan in till Kolmilan. Jag ska väl tänka på. Jag ligger i Pluto inne, men jag vet inte. Jag tar nästa färja. Vad fan var det jag skulle säga? Jag glömde bort totalt. Men något var det väl. Ja, man vill öppna lite butiker i det här huset då, även på baksidan. Ja, Nordiska kök bland annat, kablar.se, Tegnérs, fanns någon fiskaffär också, så händer ju lite här. Bagar dem, eller bakar dem. Fan, jävlar. Ja, sluta snöa i varje fall, det är ju rätt skönt. Jag ska ta nästa färja som kommer där borta. Tappar jag bort mig igen? Något jag tänkte jag skulle säga, men fan, glömde jag bort totalt. Jag tar ett varv runt här också. Det tar en stund innan färjan är här. Men det artar sig med det här området jämfört hur det såg ut för några år sedan. Då var det inte särskilt trevligt här. Det låg en jävla fika om jag inte minns fel. Annars var det väl just ingenting innan man började bygga alla hus här. Ska se om man kunde gå ner där. Ja. Vad fan var jag åkte med hoj över den här färjan, men det är nog några år sedan. Då var det väl i princip inte ett jävla skit för i Jungfrusund. Det låg någon fika på kanten. Och sen var det just ingenting. Och sen var det Jungfrusund och sen var det väl ingenting. Kommer inte ihåg riktigt när man börjar bygga de här husen som ligger här bakom. Men det är väl ett tag sedan. Men det är väl kul. Kanske. Här kommer det nog fan en havsörn här uppe. Jag är inte säker på att jag fick med det, men det är definitivt en havsörn i varje fall. Han flyger i riktning Slagstabadet. Det är alltid kul. Jävla flygplan också. Fan, de är stora de där örnarna. Alltid kul att se dem. Jag hoppas att han syns nu, men jag är rädd för att det blir för dåligt med den här jävla gluggen. Där borta kommer min färja. Så får vi börja röra mig över till själva färjeläget. Där kommer någon annan båt tuffande. Och där ligger en och vilar. Och där har vi Kolmilan. Men jag får röra mig bortåt här. Så att jag inte missar den här jävla färjan. Ja, man är tillbaka på Södertörn. Nere vid Slagsta Marina.
ligger väl en del is kvar här inne. Och lite nysnö på flaken. Så man kan väl lugnt säga att våren tog ett steg tillbaka. Om jag inte sa det förut så snöar det rätt ordentligt när, eller rätt kraftigt när jag åkte färjan över till Ekerö. Nu börjar solen ta sig igenom molnen. Så att, ja, det är ju rätt skönt. Snorig blir man också, jävla blåsandet. Ja, man kan väl konstatera då att man inte har sett några sädesärlar. Ingen strandskata heller för den delen. Brukar kunna dyka upp rätt tidigt strandskatorna med. Vad kul med havsörn i varje fall. Jag hoppas att det kommer med lite av den i varje fall. Om inte en jävla autofokus jag fick några jävla spel. Får ju det ibland tyvärr. Men det är väl raka vägen hem misstänker jag. Och nu har jag väl ganska mycket material att ta hand om så att jag tror jag stoppar ner kameran för resten av dagen. Så syns vi hemma nästa gång. För det är fan jobbigt att släpa på den här. Finns inte så mycket att filma heller om man inte gillar ris och snö. Vilket jag är lite trött på nu. Det räcker. Måste jag säga. Den där blir väl lagom kul att ta hand om sen, misstänker jag. Ja, men vi syns hemma i råthålet. Ja, då är man hemma i råthålet igen. Jag har väl inte så mycket att tillägga till den här bloggen. Mer än att jag höll på att bli omkullsprungen av en vildkanin. Ja, eller nästan höll på att springa in i min vänsterskank. Jag vet att han kom utfarande från någon jävla buske 180 mitt framför skanken. Jag vet inte vad som skrämde honom. Kanske var det jag, kanske var det något annat. Men man har väl fått några meter i benen idag ändå. Och det var väl inte lunch som jag hade tänkt mig. Men det är väl skitsamma. Ska man käka på Kolmilan så ska man nog vara där vid 12:30, 13:15. För då har de flesta fixat sin lunch. Då brukar det vara rätt lite folk där. Jag tycker det var lite folk på Tegnérs också. Så man undrar lite om nyhetens behag har upphört eller vad det var frågan om. För det brukar vara rätt mycket där vid lunchtid annars. Men, för att den här ska bli allt för lång nu så stänger jag ner den här och ska väl sätta mig att redigera det här ganska omgående. Så jag får upp eländet. Ikväll tar jag ändå en stund att plita ihop något av det jag filmat i onsdags och idag. Men till nästa gång får ni ha det bra. Adjö.